Ja, här ska vi lösa en ekvation med tangens istället här. Vi slår på minräknaren som vanligt här. Arctangens ger 41 grader där. Delar med 3 perioden med. Perioden när det är tangens är 180 grader, det måste man ju se upp med. Men det är inget krångligt, det är inte som sinus och cosinus att det blir två varianter så. Utan det blir ju en lösning här. På B-uppgiften har jag bara gjort likadant egentligen, va? Inga konstigheter. Jag delar med 2 först här ju. Så jag får 0,9. Sen får jag dela med 6. Och då har vi lösningen där.